Renata Klumska här. Jag har paddlat och cyklat runt USA på 439 dagar och jag har bestigit Mount Everest. Men det är ändå något speciellt att stanna upp och njuta. Lätta, en naturlig del av mitt aktiva liv. Köper du 3 paket Lätta så får du just nu 3 nummer av Topphälsa. Crosser. The world's most notorious killers have just met their match. Wet. Coming 18th of September on PlayStation 3 and Xbox 360. JackpotCity.se online casino ger dig massor av vinstchanser. Programvaran är prisbelönt och här finns över 300 fantastiska spel att spela. Du kommer garanterat att hitta dina gamla favoriter och några spännande nyheter. Jackpot är alltid garanterade över 1 miljon euro. Så du kommer att hitta precis det du söker här på JackpotCity.se online casino. Gå med nu och få gratis spel för 500 euro. Den bästa tiden att komma och spela är nu. JackpotCity.se online casino. Upptäck en ny chokladdröm. Linds chokladmästare har skapat en underbar, luftig och krämig chokladmousse. Omsluten av finaste Lindchoklad. Så läcker att vi garanterar att du blir förtjust eller får pengarna tillbaka. Nya mousse och choklad från Lind. Need for Speed Shift. I butik nu till Xbox 360. Sal. Receptfri nässpray mot migrän. Ladda ner dina demos nu. Är kontantkortet Kombi Kompis något för dig? Snart vet vi. Vill du ringa för 0 kronor i minuten? Lyft höger hand. Lyft vänster om du vill smsa utan att det kostar något. Vill du ha en 100? Ja, res på dig. Okej, du som står upp borde verkligen prata med någon. Skaffa Kombi Kompis så kan du faktiskt ringa för 0 kronor i minuten samt smsa fritt till 3,5 miljoner Kombi och Tele2-mobiler. Just nu får alla nya kunder 100 kronor att ringa för samt 1000 MMS. Välkommen! Aqua är tillbaka! Nu finns äntligen alla deras jättehits samlade på ett album. Aqua Greatest Hits innehåller nya hitsingen Back to the 80s. Aqua Greatest Hits, ett stycke pophistoria. Gud, förlåt, jag är så himla förkyld. Det är jag med. Men det hörs ju inte. Nej, men du skulle ha hört mig i morse. Så hittar jag den här...
Nasseril minskar snabbt nästäppan och gör det lättare att andas. Nasseril, fritt från konserveringsmedel. Förlåt mig. Jag är lite snuvig bara. Jag med. Vi har fått många brev från tittare som har missat sommarens stora erbjudande i den tyska reklamfilm vi visat tidigare. Därför visar vi den nu i repris för sista gången. Pass på. Sista repris i Sverige. 0% ränta helt utan avgifter. Och detta med 30 månaders räntefri delbetalning på hela vårt sortiment. Om du handlar för minst 5000 kronor betalar du endast 167 kronor i månaden. Passa på, gäller endast till och med 27 september. Mediamarkt, allt annat känns chockat. Här skulle det egentligen vara en reklamspot för arga snickaren. Men när han såg den så blev han så arg att vi inte fick visa den. Vi vill ändå meddela att onsdag den 7 oktober är det säsongspremiär för Arga snickaren i Kanal 5.